Hej på er! Det finns en utmärkelse i Sverige som heter Geocaching Hall of Fame. Det kan vara en utmärkelse man kan få om man har gjort någonting bra inom geocaching i Sverige. Till exempel skapat en bra cache som många gillar. Eller någonting annat, skapa ett event eller bidra till en community på olika sätt genom till exempel sociala medier eller vara en del av intresseföreningen. Ja, det kan vara lite olika. Det är upp till vem som helst att motivera vem som ska få denna utmärkelse. Den delas ut av intresseföreningen Geocaching i Sverige och det görs när de har deras årsmöte. I år kommer det mötet vara i Göteborg nu i mars och tyvärr kan inte jag delta på detta. Men föreningen har ombett mig att spela in en tackvideo för en utmärkelse som jag ska få. Så här kommer min tackvideo till er alla där ute. Wow, vilken överraskning! Tack till er i Sverige och övriga Europa samt USA. Tack till dig som tittar på mina äventyr i mobilen innan du går och lägger dig. Eller till dig som tittar på mig på tvn och slappar i soffan. Eller till dig som tittar på mig på bussen eller när du är ute och promenerar. Och gör att jag får vara en del av din vardag. Ett extra tack till min familj som står ut med och lyssnar på mig när jag går och pratar för mig själv titt som tätt. Tack till alla er som bidrar till geocaching och gör det till en fantastisk hobby. Utan er hade jag aldrig vunnit priset Årets Influencer 2022. Det gör mig väldigt rörd att ni gillar det jag gör, att ni kommenterar och gillar mina inlägg på sociala medier såsom TikTok, Facebook eller Instagram. Tusen tack! Och att ni prenumererar på min YouTube-kanal. Tack! Jag kommer nu ge mig iväg på nya äventyr. Så fortsätt följa mig där ute så syns vi på sociala medier. Eller, vem vet, live någonstans där ute. Hej då med er!